Hej, Johan heter jag fortfarande och vi tittar på andra grads funktioner. Såna här funktioner som är bra för att beskriva samband som har en högsta eller lägsta punkt, det vill säga extrempunkter. Att hitta de här extrempunkterna kan vara jätteviktiga saker ibland. Det finns folk som sitter och jobbar med det och har det som typ enda arbetsuppgift. Att hitta där man får som mest vinst eller som minst kostnader eller där arbetslösheten blir som lägst eller vad vi nu kan ha för samband vi tittar på. För att bli duktiga på det så behöver vi beskriva andra gradsfunktioner matematiskt. Någon form av formel för andra gradsfunktioner. Precis som med linjära funktioner, räta linjer, så finns någon form av allmän form vi brukar skriva upp dem på. Med räta linjer så har vi vanligtvis y lika med kx plus m. Med andra gradsfunktioner är det vanligaste det här. Att vi har funktionen är ax kvadrat plus bx plus c. Och den här kvadrat upphöjt till 2 är det som gör att vi kallar det för andra grads funktioner. Hade det stått upphöjt till 3 eller 4 så hade det varit en tredje grads eller fjärde grads funktion. Men det ska vi inte hålla på med nu. Utan det här är alltså för något värde på a, b och c så kan vi då beskriva till exempel en kurva som passar till det här sambandet eller det här sambandet. Det är ett sätt att beskriva andra grads funktioner på. Ibland kallas det för standardformen. Jag tycker om den här formen mycket mer och jag ska strax visa varför. Då skriver vi inte som tre separata termer utan vi skriver som en kvadrat här. X plus någonting upphöjt till 2. Och sen har vi tagit allt det gånger en bokstav eller ett värde a. Och sen lägger vi till en konstant efteråt. Jag ska visa varför. Det här kallas för en kvadratkompletterad form ibland. Sen finns det tredje sätt att beskriva de här som är ovanligare. Men en faktoriserad form. Den är väldigt behändig men går inte alltid att använda. Och nu ska jag försöka förklara varför jag tycker att den kvadratkompletterade formen är fiffigare än standardformen. Det gör jag med hjälp av GeoGebra. Ett fint litet program. Här har jag gjort en graf för funktionen 1x kvadrat plus 1x plus 1. Så de här värdena a, b och c är 1 allihopa. Jag har små grejer jag kan dra i för att ändra värdena. Kolla nu, jag tar det här och drar. Här har vi nu 1,5x kvadrat plus 1x plus 1. Och då ser vi får en kurva eller en graf här som blir brantare och brantare, tätare och tätare här. Och tar jag ner den här så kryper den ut här, ser ut på det här viset och sen blir den helt rak när vi har 0x kvadrat och det är inte så konstigt. Då försvinner den här x kvadrat-termen helt och hållet och då får vi en rät linje. Och sen böjs den neråt på det här viset när a är negativt. Okej, så kan vi alltså se lite grann vad som händer när vi ändrar på a. Och vi kommer titta mycket mer på det här senare men nu ska vi bara få lite känsla för det här. Om vi ändrar på b då, vad händer då? Okej, den hoppar upp, liksom glider upp och ner den här och dessutom höger och vänster lite grann. Och det finns inget riktigt så här bra sätt att beskriva hur den gör det om man inte hittar på något väldigt avancerat. Okej. Och sen c här då, om vi ökar och minskar den. Då kryper den här uppåt och neråt. Okej. Och det är inte så konstigt om man tänker på det. För här har vi då ett värde på y. Och sen lägger vi till eller drar ifrån någonting konstant här. Så att alla y-värden ökar eller minskar med lika mycket. Och då kommer den här krypa upp och ner lika mycket. Ja. Okej. Det här är den standardformen att skriva den i. Nu ska du få se på den jag gillar mer. Här har vi y är lika med. Nu kanske jag ska sätta de här till 1 jag också. Eller här också. Pum, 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 pum. Så. Där. Nu fick du se lite grann vad som händer när man flyttar på de här också. 1 gånger x plus 1 i kvadrat plus 1. Vad händer när vi ändrar på de här koefficienterna då? Om vi ändrar på a. Det som står här framför kvadratuttrycket. Då får vi någonting som blir brantare. När det blir högt så får vi en väldigt snäv kurva här. När vi minskar den så blir den vidare och vidare. Så här.
Och sen när den blir negativ så böjs den neråt. Den flyttas ingenting i sidled som den som standardformen gjorde. Det tycker jag är skönt. Sådär. Okej. Okay. Så den här A-termen beskriver på något vis hur, hur skarpt uppåt eller neråt den här är böjd. Okej. Okay. Om vi kollar på det här talet då, som heter D. Det flyttar vår funktion eller vår graf höger och vänster. När vi har ett lågt D så hamnar den långt till höger. Okej. Okay. När vi har ett högt D så hamnar den långt till vänster. Okej. Okay. Ganska enkelt samband om man jämför med hur det såg ut i standardformen. Och slut har vi en konstant här. Kan visa att den gör samma grej som konstanten i standardformen. Flyttar den här uppåt och neråt. Okej. Okay. Och det är egentligen därför jag gillar, eller bland annat därför jag gillar kvadratkompletterad form. För att då kan vi säga att den här första konstanten, den beskriver krökningen på den här kurvan. Om den är positiv eller negativ också. Den andra flyttar den i x-led. Och den tredje flyttar den i y-led. På det där viset. Så, typ. Och i den här kursen, i den här boken eller så, så kommer vi jobba mycket med den här kvadratkompletterade formen. För den kommer hjälpa oss att lösa en hel del problem på ett rätt enkelt sätt, tycker jag. Det är en smakfråga, men jag tycker det. Men för att det ska fungera med andra grads funktioner överhuvudtaget, att kunna jobba med dem, så måste man vara rätt duktig på att multiplicera parenteser. Och där kommer vi börja arbetet med andra grads funktioner. Så att vi ska träna på att multiplicera saker. Vi kommer träffa på någonting som heter kvadreringsregeln och konjugatregeln. Och i allmänhet bara träna på att multiplicera parenteser. Så att vi kan gå vidare till lite andra saker sen. Det är typ det. Vad har vi lärt oss som är viktigt? Vi kan skriva alla andragradsfunktioner på något visst sätt. Antingen så skriver vi enligt standardformen så här. Eller på standardformen. Eller så skriver vi i kvadratkompletterad form. Och då liksom ska vi hitta de här konstanterna här som gör att vi får en viss kurva på det viset. Och det är det. Och vi ska sedan träna på att hantera parenteser och multiplikationer och sånt. Vi ses i en annan video. Hej då!